Tjenare! Tjenare! Proffsfotografen. Jo du! Hej. Hallå. Fan, vad gör du? Jag håller på här och grejer. Fy fan. Benen ska lindas. Ja. Speedcam. Disco. Sportdryck som fan. We'll be right back.
Det är morgång nu. Är det? Ja, kör bara. Gasa järnet, det är morgång. Inte en dag till oss. Nej, det hinner inte. Kom igen nu, Sandström! Det är det sista nu! Det är mål nu! Det är sista nu! Du är före Persa med en och en halv minut! Kör bara! Ställer vi till gasa, gasa här eller? Här är det mycket gasa, gasa! Är det det? Ja, jag tyckte det var ett jävla semestertempo här! Öppna fötterna! Gasa! Kom igen nu! Kom igen! Gasa! Kom igen nu, Jocke! Det är målgång nu! Det är målgång! Målgång! Får du någon att starta bilen, Sandra? Ja, kör va! Mm.